Ich hab gerade keine Verklemmung. Ja, det går dritbra. Ha det så bra. Vad har vi kommit fram till? Nej. Jag gläder att åka till koncert med... Hey! Ja. Tusen tack. Tack, tack. Ja, selvfølgelig. Ja. Hey, hvor kommer I fra? Sverige. Sverige. Hele vejen. Ja. Ja. Det är inte det.
filmer du? Det är svårt bakgrund, jo. Ja, men det är för att det är inte så mycket liv. Ah, ja. Sen är det ju kunstigt. Vill du ha fingrar? Filmar du? Ja. Filmar du? Ja. Hysa är bäst. Nej! So I just colored my friend's hair today. I don't remember if you remember how her hair was looked like before. I can put a thing in. So why did you cover your eyes? Because I don't have no makeup. Oh my god, what have we talked about? But it's very beautiful. Älskar och skriker. Allen kom ju nu.